Ett. Två. Kör. Starten har gått och nummer ett Nobles Trott leder. Det är många längder ner till Smedens Victoria som har start nummer två som kostar på sig en liten kortare galopp också. Sen följer med bra fart under hovarna på väg här nu då som tredje häst nummer fyra Fossil. Kort galopp för Fossil. Sen följer nummer tre Dars Echo. Och vi hittar sen nummer åtta Betsy som passerar 6 Ronaldo. Första kurvan för ledande hästen som fortfarande är röd, rosa ryttare Nobles Trott är det. Sen kommer då fram där som andra häst nummer 2 Smedens Victoria. Det luckar ner till 4 Fossil. Så är det 2 Smedens Victoria som har tagit över. Här kommer fram som fjärde häst nummer 8 Betsy med nummer 2 Smedens Victoria i ledningen. Så har vi då strax slutrundan. Vi är väl inne på den redan och Smedens Victoria travar i den kurvan där. Näst sista innan mål. Andra häst 8 Betsy. Tufft tillägg hade den, men nu är den framme som tvåa och har 20-talet meter fram till ledaren. Där är sen på gång nummer 4 Fossil, 1 Nobles Trott. 8 Betsy på väg att få kontakt med nummer 2 Smedens Victoria när de är på bort- och långsidan. Publiksmässigt sett, det är då nummer 8 Betsy som tar över med Tilde Bullier. 8 Betsy alltså på väg mot sista kurvan. 2 Smedens Victoria, Emilia Ramstedt känner sig slagen i nuläget kanske. Men de är inte målen. Sen är det då rosa ryttare Ronja Lodin med Nobles Trott som fortfarande är trea. Diskvalificerade nummer 4 Fossil med Vilma Näsholm, nummer 6 Ronaldo med Alva Bergström. Sista kurvan, strax upplopp. 8 Betsy i stor ledning före nummer 2 Smedens Victoria och den är långt före tredje hästen som är nummer 1 Nobles Trott. Stor ledning som sagt var på väg in mot mål. Det är Betsy och Tilde Bullier som leder på väg att vinna hästveterinären Gunn AB, Disciplina Monté. Och vi njuter väl av den här fina hästen som strax har vunnit loppet. Diskvalificerad nummer 3 Dars Echo med Amanda Röster.